matchen som ju alltså slutar 1-3 för Oskarshamn. Den skriver vi till 21 skott för Oskarshamn och hela 35 för hemmalaget. Det var ju framförallt här i den tredje perioden som han skapade offensiva möjligheter från Leksands håll. Man hade hjälp av flertalet powerplay, men pucken ville inte i nät alltså. Vi ska ta och titta igenom vad vi fick uppleva ifrån den här matchen i form av highlights. Det är då ifrån den första perioden. Det var ju Leksand som tog ledningen i matchen. Detta genom Tommy Pakulanvara. Men den ledningen varade inte många sekunder innan Viktor Svensson kunde kvittera för Oskarshamns del. Bara 9 sekunder mellan de där målen. Här i den andra perioden med det här jätteläget för Oskarshamns del. Och sedan skulle ju även ett ledningsmål komma. Detta ifrån Jonas Engström. Leksand här i den andra perioden prövade genom Tommy Pakulan. Även Viktor Hamner klev fram och testade en säker Dan Bakala i Oskarshamnskassen. Friläge i avslutningen av den andra perioden. Men den gången var det Nicolas Deschamps som inte hittade nät. Här är det här skottet ifrån Robin Jakobsson som gick ut sidan av stolpen. Och sedan då spiken i kistan får väl kalla det för 3-1 målet för Oskarshamn i den tredje perioden med knappa 5 minuter kvar ifrån Arsi Pispanen som blir matchens sista målskytt.